Jag gillar ordet världsmedborgare. För mig så är det någonting som jag själv kan stamma ur. För min mamma är svensk och min pappa är från Nigeria. Så att jag är uppvuxen med två språk och två världar. Två länder. Och har lärt mig att förstå hur rik jag är på grund av det. Och i mitt jobb så har jag också rest väldigt mycket, som också har förstärkt min tro på att världsmedborgare är någonting som man verkligen vill vara och någonting att sträva efter. För om man tänker också i ett större perspektiv, så för mig så handlar det inte om bara för att det finns gränser på kartan. Är det någonting som begränsar oss? Vi människor ska inte behöva uppleva gränser. Det är någonting som vi har hittat på, tycker jag. För att se det lite enklare. Och för mig så är mänsklighet och mångfald och kärlek och respekt, det är gränslöst. Och därför så gillar jag ordet världsmedborgare.